Morgan och Ola-Conny däremot tar en paus i arbetet för lite friskvård. Nej, vi går inte in här. Vi ska gå rakt fram. Ja. Ola-Conny är en van besökare i varuhusets gym. Men för Morgan är det första gången. Så här byter vi om. Det har du aldrig varit här någon gång? Nej. Aldrig? Nej. Är det första gången du är här, Morgan? Ja, för min del så är det första gången. Jag har aldrig gått något gym så sett. Hur jag håller mig i form grejer brukar vara på vintrarna. Brukar jag simma 1000 meter på glitterbadet. Det tycker jag är min grej. Ja, det blir mycket grillande och mycket öl på sommaren. Och öl och sånt klart sätter sig på magen. Och jag vill försöka hålla mig slank även i framtiden. Så att jag får försöka börja med någon träning. Då sätter vi igång och tränar nu. Ja. Så. Så här ser det ut. Ja. Vad tycker du om det? Nej, jag vet inte. Här har du en sån här. Vill du gå på den här? Ja. Så? Ja. Hur fort ska jag köra? Jag kan köra lite fortare i alla fall. Fixar du det? Ja. Jag kan nog köra på lite till. Ja. Det ser bra ut. Hur känns det, Morgan? Jo, det känns rätt så behagligt. Vad är målet? Hur vill du se ut sen? Det är mer än normalt. Sen lite överviktig. Det bryr jag mig inte så mycket om. Ola-Conny och Morgan har fortfarande paus från arbetet. Morgan, som är nybörjare i gymmet, tar hjälp av Ola-Conny för att komma i form. Trycker på lite grann. Testa nu. Ja. Nej, vänta. In. Nu trycker du på med höften. Så, bra. Tryck på det. Bra. Hur känns det? Jo, det känns bra. Tryck på med höften och så röra lite. Satsa på så hårt någon gång. Ja. Bra. Är det varm? Ja, man känner sig lite så här. Jag har aldrig gjort detta överhuvudtaget i hela mitt liv. Så att... Nu kör du något annat. Kan du börja med den här? Nej. Så kör du de här bakom nacken. Ja. Titta här. Ja. Lägger du den här, som jag gör. Så tränar du tricepsen. Här. Så. Känns det lätt? Kan jag inte ha bägge då samtidigt? Nej, kör varannan. Nej. Det kanske inte är riktigt rätt, men... Vi testar igen. Så. Så. Ja, det kan jag nu. Bra. Nej. Fel. Du ska träna den muskeln. Ja. Så. Så kör du... 5 eller 6 eller 7 eller 8 så många du orkar. Sen kör du nästa. 2 omgångar. Är han en bra coach, Ola-Conny? Ja, han kan ju detta. Han har ju varit yrkestränare i så många år så... Men jag har haft förmånen med att ha ett bra jobb, fysiskt jobb. Så att jag har ju på sätt och vis alltid känt mig tränare. Det är ju sällan jag känner mig trött att jag går till jobbet och känner att idag orkar jag inte dra några lass. Utan jag är alltid motiverad till att dra lass. De var tyngre än man kunde tro. Och... Vet inte jag hur man gör. Jo. Så ja. Ska jag. Lite morgon. Ja. Ja. Ska vi ta en bastu? Skulle du kunna göra? Ja. Ska vara precis lagom. Ja men.